Och den här kan man luta sig på lite olika håll och man känner kanske bägge armar upp på armstödet. Så att den är ganska flexibel möbel. Finhjulsmöbler är med fin snickarkonst. Delvis är det så att han vill ha kanske lite mer rundare former när det gäller träet. Han vill utmana träet. Han nästan vill böja det till bristningsgränser. Ja, i år är det 25 år sedan den danska möbeldesignern Finhjul gick bort. Och han är kanske mest känd för fåtöljen Pelikanen, soffan Poeten och hövdingestolen. Och här ser man nästan ryggbryckan är nästan som en afrikansk sköld. Och det är små knoppar här och väldigt elegant som ryggstödet är gjort. Vi ser också här hur det är frigjort från ramen och sitsen nästan svävar på den här stolen. Men det är inte bara Finhjuls möbler som ställs ut, utan även verk från andra danska designers som var verksamma under 40- och 50-talet. Man ser verkligen skillnaden mellan möblerna när de ställs bredvid varandra. Och det är också roligt när man ser helheten, eftersom det här är verkligen dansk guldålder i design.